jag vill bo i ett varmt land. Så jag var först i Portugal och jag sökte där för 2 år sedan, mer än 2-3 år sedan. Nej. Och så köpte de det, och det är ju för du vet att min syster bor här på... Alltså, som en liten reklam. Och vi säger så här, jag var här därför att jag hade... Jag känner att här är varmare. Mm. Här är varmare här nere.